så att det finns personer fortfarande inom Huddinge kommun som har då deltidsanställningar som är ofrivilliga. Då måste ju ambitionen självklart vara att de ska ha rätt till deltid. Det måste ju arbetsgivare som Huddinge kommun kunna ordna. Det är i alla fall min uppfattning. Men jag kommer ändå inte att yrka bifall till Socialdemokraternas motion. Ja-röster 23, nej-röster 1 avstår och 2 ej närvarande. Fullmäktige alltså beslutar enligt kommunstyrelsens förslag.